hjälper till och delar ut flyers och sprider ordet, som ska doktorera i matematik. Han nämnde, fan varför jag aldrig tänkt på förut det här med banker och teknik. Det är ju stora maktfaktorer, telebolag och så vidare. Vad är politik i jämförelse med det? Här står vi i gamla myntkabinetten och ja. Man kan väl säga någonting om det, eller det kanske säger allting som behövs sägas. Jag vet inte. Men intill det så har vi den gamla centralstationen, statliga centralstationen för telekom, telegrafstyrelsen, alltså telekomnät och så vidare. Och att man ändå väljer en sådan plats här i Slottsbacken, alltså Slottsbacken vid Stockholms slott i huvudstaden, säger väl någonting om signifikansen av telegrafstyrelsen och ja, möjligheten att övervaka telekommunikation. Idag ligger den ju i privata händer hos Ericsson, som ägs av Wallenberg, som bekant. Så är det väl talande, om inte, att just revolutionssoldaten Karl den 14 Johan, eller Jean-Baptiste Bernadotte av alla, en marionettkung som inte ens kunde det svenska språket, står med sin häst i just Slottsbacken. Och att det gamla monumentet är kapat högst upp i Slottsbacken. En obelisk som Gustav III reste för att visa sin tacksamhet till det svenska folkets vakthållning under det ryska kriget. Och den är ju, ja, den var ju 30 meter hög. Det kan ju vem som helst säga. Den är ju inte ens här. Men ersätter den efter det att man sköt Gustav III, fängslade Gustav IV och fick dess små föråldrade, kanske rent av dementa farbror att adoptera en vuxen karl, det vill säga Karl Johan eller Jean-Baptiste Bernadotte. Han finns ju kvar där, han står ju där och så vidare. Jag tycker personligen att det är lite, ja, de symbolvärden som det här innefattar för den tid som var, när vi faktiskt hade en kung som försökte kontrollera det svenska betalningsmedlet, att det har decimerats på det här sättet och ersatts, eller liksom istället står han där, tycker jag är illa, så att säga. Och jag hoppas att människor förstår också vad det här betyder för dagens maktutövare. Jag pratar om det här, alltså det är inte obetydande. Ta man den här stortrycken till exempel, det här är ju symboliskt värde exempelvis för alla kungligheter gifter sig och som är, ja, prinsessan Estelle och etc. De döps här och så vidare. Men om man tittar på den här fasaden, så var den här kyrkan, den var mycket större tidigare i den här riktningen. Men Gustav Vasa, när man byggde slott eller en Vasaborg här, tyckte att den var för stor och skymde försvarsverket eller slottets, inte just det här slottet, utan det var ju tidigare slott. Men så skymde Stockholms slotts, ska man säga, utsikt eller sikt, så att säga, och förmåga till att avvärja belägring och så vidare. Så då fick man korta ner den, jag ska visa. Det blir så massa geekigt, men häng med ändå. Här finns det liksom, om man tittar i marken här, så ser man att gatstenen, att den är lagd med olika storlek. Så är i olika riktning. Om du vrider runt lite. Om man går lite längre in. Här ser man ganska tydligt. Det här ska ju påvisa att här har en mur varit. Eller en... vad heter det? En vägg till det tidigare kyrkan. Och hela den biten här följer här. Till nästa del, nästa här. Här och så vidare. Och det här är väl om något en symbol för hur mäktig kungen i Sverige var på den tiden. Man hade alltså krigat mot katolska kyrkan, och då har man en institution
som har egna finanser. Det är därför man gör reduktioner, det vill säga man tar kyrkoskatterna. Inte att man ska betala skatt till kyrkan, utan att kyrkans skatt ska tillfalla staten. Så att kungen kan kontrollera det prästen står faktiskt och säger i församlingen och till befolkningen. Alltså som ett socialpsykologiskt kontrollverktyg som då religionen blir. Och det här kan man ju se tydligt hur faktiskt staten tar och beslutar över kyrkan som institution. Men sen kan man ju tänka om staten då hade centralstationen för telegrafstyrelsen här nere, alltså telekominfrastrukturen. Och sen, nu är det ju dina försäkringar eller något sånt där istället i den byggnaden. Men att det sen hamnar i privata händer, det säger väl någonting om den privata maktens inflytande över kungamakt eller folkmakt och så vidare och så vidare. Så det här, ja, tydliga symbolvärden, här är en symbol i marken för hur makt utövas, vem som får lyssna och lyda vem, lyssna till vem och så vidare. Människor tar det liksom som självklarheter att typ all makt utgår från befolkningen och så vidare, som står i regeringsformen första kapitlet, första paragrafen. Men sen är det så här, okej, det står ju faktiskt all offentlig makt, och när det inte finns någonting under offentlig förvaltning så säger ju faktiskt regeringsformen ingenting om den privata makten. Den privata makten avgörs på Investors kontor exempelvis. Och då styr, ger man Wallenberg makt över alla eller kontroll över alla maktinstrument, ja, då kontrollerar han ju faktiskt landet och har makt över hela landet. Inte mer med det än så. Slut. I got to Marco! That's gonna be hard to get on! Is about replacing a failed and corrupt political establishment with a new government controlled by you, the American people. The Washington establishment and the financial and media corporations that fund it exist for only one reason: to protect and enrich itself. The establishment has trillions of dollars at stake in this election. For those who control the levers of power in Washington and for the global special interest, they partner with these people that don't have your good in mind. Our campaign represents a true existential threat like they haven't seen before. This is not simply another four-year election. This is a crossroads in the history of our civilization that will determine whether or not we, the people, reclaim control over our government. This is a struggle for the survival of our nation, and this will be our last chance to save it. This election will determine whether we are a free nation or whether we have only the illusion of democracy, but are in fact controlled by a small handful of global special interests rigging the system, and our system is rigged. This is reality. You know it, they know it, I know it, and pretty much the whole world knows it. The Clinton machine is at the center of this power structure.